Ja, här står jag och rensar lite kantarelle och det för mig osökt tillbaka till barndomens Småland. Lilla Jämla utanför Växjö där jag uppväxt. Där var den stora grejen i augusti att man fick åka ut och fiska kräftor tillsammans med en massa andra familjer. Då fiskade vi en liten bäck och vi fiskade med hovar. Och bäcken var inte så bred och där sprang vi barn och ja, hovarna låg inte i många sekunder innan de lyfte upp dem igen. Men det blev en del insjökräfta. Samtidigt som insjökräftan fiskades så var vi ute i skogen och då sprang man givetvis på kantareller. Det är det som jag står och rensar som sagt. Så jag ska göra en liten hyllning till Jämla med jordärtskocka som också är färdig så års som förr i tiden i augusti när kräftorna var lovliga. Och det ska vi ha då lite gräddglaserat med insjökräfta, dill och så stekt abborrefilé. Och det bästa är om du har metat abborren själv. Så vi fortsätter rensa upp kantarellerna här så vi kan börja steka dem. Jordärtskockor, en härlig rotfrukt. Har man väl fått in den i trädgården så blir man aldrig av med den, säger de. Jag har skalat upp här ungefär 5-6 jordärtskockor per person beroende på hur stora de är. Vi ska ha en liten kastrull. Och sen så ska vi bara skära ner de här jordärtskockorna i lite mindre bitar. Och nu när vi har skurit upp de sista skockorna här i mindre bitar så tar vi grädde. Ungefär 2 deciliter. Och vi tar ungefär 1 deciliter mjölk. Så sätter vi på det på plattan, låter det koka upp och sen sjuda. Bara så att jordärtskockorna blir mjuka igenom och att gräddmjölken blir lite simmig. Insjökräftor ska skalas. När jag var liten så var det ju riktiga flodkräftor som fanns. Men de har ju tyvärr försvunnit från våra vatten på grund av kräftpest och annat. Så det här är kokta signalkräftor. Då drar vi bara av skalet. Och sen så brukar jag dra av den här översta skölden så man får bort den lilla strängen, avföringssträngen. Så av med stjärten. Tryck till vid sidorna. Och så fläker man ut skalet så här. Så man får fram den kräftstjärten. Och så drar vi bort köttet så man får bort strängen där. Sista kräftstjärten är skalad. Och vi drar av den här sista ryggbiten. Det här skalet kastar vi inte nu, för givetvis så sätter man en liten god skaldjursfond på det. Så man kanske använder nästa dag, eller sätter in den i frysen så har du något gott att ha till fisken nästa gång. Jordärtskockan står sjudigt försiktigt och jag tänkte att vi kan börja hacka schalottenlöken. Och den ska vi ha när vi steker kantarellerna. Så jag delar den bara en gång på längden. Och sen så hackar vi den lite fint så att vi får fina tärningar. Sen har vi ju abborrefiléerna också. Och abborre är som ju levande smålänning i Göteborg lite svårt ibland. Jag har försökt många gånger på fond och ha det på menyn. Vissa gillar det och vissa ska absolut äta fisk från havet. Men om man nu inte har tillgång till fisk från havet så är ju abborre och gös fantastiska fiskar. Det här är lite större abborrefiléer som jag har filerat upp med skinnet. Och de ska jag nu skära till lite bara så att vi får bort alla benen. Och då skär jag bara lite försiktigt ner så jag får bort revbenen. Så får vi bort det här tunna bukköttet och så bara skär vi rakt av. Så har vi en schysst abborrefilé. Jag tror att man får ha en 2 stånd här i alla fall för att hålla sig mätt. Kantarellstekning. Själv älskar jag att gå ut i skogen och plocka svamp. Och ja, vissa år blir det riktigt bra och andra år blir det mindre bra. Men det är roligt också för jag får med mig barnen ut och det är så jäkla avkopplande när man har jobbat och stressat en hel dag att gå ut i skogen och bara försöka hitta det gula guldet. En varm stekpanna och klick normalsaltat smör. Jag gillar att steka i smör för att jag tycker om smaken av smör. Och smör är en naturlig smakbärare på alla sätt och vis. Så att jag använder sällan olja när jag vill få det sådär riktigt, riktigt gott och få in smaken. Så normalsaltat smör. Då har man vattnet i smöret också som gör att smöret inte bränner så lätt. Och det får en bra temperatur för stekning. Rensade kantareller ner i det varma smöret. Kantareller faktiskt, om man kan så ska man låta kantarellerna stå i skogen de dagarna det regnar. Så går man dit och hämtar dem istället när det var torrt i skogen 2-3 dagar. Då har de inte så mycket vatten i sig. Ett sånt hötorgstrick också när man säljer kantareller är att lägga svampen i vatten så att den får suga åt sig. Då ökar vikten med lite mer än dubbla och pengarna bara stormar in. Så försök att ha en torr, fin svamp när du steker den så blir det mycket bättre. Jordärtskockan nu har börjat bli lite färdigkokt.
Enda problemet är att jag har haft lite mycket mjölk, men det är inget jätteproblem. Utan jag tar bara lite vit majsenarening eller majsenamjöl eller vad man nu vill ha. Och bara tar i lite grann så vi får den här såsen lätt sinnig som en stuvning. Och att skockorna har gått sönder lite, det är bara trevligt för det sätter mer smak på det och det blir lite bitigt. Lite salt och lite vitpeppar från kvarn. Och som lite extra krydda i den här jordärtskockan så tar jag bara en bit purjolök som jag fint strimlar ner. Och så rör vi ner den också i skockan. Det vi ska förbereda också till kräfterna och jordärtskockstuvningen, det är dill. Här fick jag med lite citronmelis också. Och återigen, vi samlar ihop dillen och så skär vi den och inte hackar. Och så kan vi lägga den ihop i kräfterna i den skålen. Nu börjar det dofta gott här inne av kantarellerna och jordärtskockan alltihop. Kantarellerna har fått lite färg och då lägger jag i schalottenlöken och en liten klick smör till och så steker vi med den en stund. Alltså den hackade löken vi hackade i början. Och även på kantarellerna ska vi ha vitpeppar och salt. Och nu är det dags för de härliga primörerna att stekas, alltså abborren. Det finns väl inget bättre än barndomsminnen när man sitter ute på en brygga med sådär rödvitt flöte och sitter och met abborre. Jag fick aldrig så här stora 3-hektarsabborre själv, knappt, nästan aldrig. Men abborre fick man och det är fantastiskt god fisk att äta. Och den ska vi också bara steka i normalsaltat smör med salt och peppar och hålla det så rent och gott som möjligt. Och när vi har gjort det så är det dags att börja lägga upp. Här kan man ju mjöla, filéerna och panera och vad man vill, men jag tycker abborre är så jäkla gott så jag vill bara ha dem helt naturella. Och även där tar jag salt och vitpeppar, tjatigt men väldigt goda och enkla kryddor. Under tiden som abborren står och steker så ska vi vända ner kräftstjärtarna och dillen i stuvningen. Och här är det bra att inte stuvningen får koka någonting mer sen när kräftstjärtarna är i, för de är ju redan färdigkokta. Och får de stå och koka för länge nu så blir de bara hårda och tråkiga. Och faktum är, tycker jag, att sjötunga och abborre påminner lite om varandra i smaken. Lite samma doft när man steker i smör. Så vi får kalla det för Jämlasjöns sjötunga då. Nystekta härliga abborrar. Jag tror att vi tar två så här fina filéer per person. Lite av det här som jag kallar för jämlastuvning numera. Och sen det härliga gula nystekta guldet. Kantarellerna är bara stekta med lite salt och peppar och den här schalottenlöken. Så där. En liten kantarell till får vi ha. Och sen en liten dill. Så har vi en tallrik fylld av barndomsminne. Stekta abborrar, det är en stuvning på jordärtskocka och insjökräfta och sen härligt goda stekta kantareller. Prova det här så får du känna en stor bit av Småland.